Hej och välkommen till mattnatt.org. Idag ska Miranda och jag och ett gosedjur, vad heter gosedjuret? Pricken. Vi ska göra en tunnskiktskromatografi. Pricken, varför har vi med oss pricken? För att vi ska rita prickar. Precis, för att vi ska rita prickar på papper. Och sen ska vi rita av den när jag ska gå och lägga mig. Just det. Här ser vi ett kaffefilter. Som vi har klippt i remsor. Och nu ska Miranda sätta dit färgprick på respektive remsa. Så börja med den svarta färgen. Och så sätter du dit en prick som vi sa. Sätter vi pricken i mitten av remsan och en bit ifrån kanten. Och sen grön prick på... På den andra remsan där. Lite högre upp gärna. Så. Där blir bra. Så. Mm. Och så sist en lila prick en bit upp på remsan så. Där. Ja. Så vi har svart tuschfärg, grön tuschfärg och lila tusch. Så i tunnskiktskromatografi är tanken att vi ska sätta de här pappersremsorna som vi hade förberett med färgen på. Och doppa dem så att vattnet når högst upp under själva pricken. Pricken får inte doppas i vattnet utan den ska alltid vara ovanför vattenytan. Så det kan vara lite knepigt och därför har jag satt lite tejp här som hjälp. Vi får se hur bra det funkar. Så. Nu får vi se vad som händer. Vattnet går nu. Stiger uppåt. Jag vet inte hur bra det syns. Ser du Miranda? Jag vet inte. Ser du att vattnet stiger längs remsan? Och för med sig färgen stiger uppåt. Ser du att den åker uppåt? Ja. Vad händer då? Då blir det ingen prick. Nej, då blir det ett streck nästan. Ja. Och ser du på, titta nära på färgerna hur det ser ut. Det ser ut som rosa där nere. Ja. Och lite brott. Där uppe. Det är blått nästan där uppe. Ja. Mm, vi får se ett tag till får den stå så här. Och vattnet stiger och färgerna följer med vattnet. Och ju bättre de följer med vattnet desto högre upp stiger de på pappersremsen. Medan om de hellre fäster i pappret då sitter de kvar på remsen. Och då ser vi att det är lite blåaktigt färg överst. Så det verkar som den blåaktiga färgen. Följer hellre med vattnet än att fastna i pappret. Ja. Och den lila färgen, eller den brunlila ser det ut som nu. Den fäster hellre i pappret än att följa med vattnet. Vi kan se en liten stund till vad det är som händer med den här pappret. Så. Och färgen. Och det kallar vi vattnet för en mobil fas och pappret för en stationär fas. Det är samma idé som i en vätskekromatograf. Så där, då provar vi nästa färg som var grön. Som alltså såg ut som en prick som Miranda har satt där. Nu ska vi se om vi kan doppa den försiktigt så att inte vattenytan går över pricken. Det är därför vi har pricken med oss. Nu sätter jag fast den där och låter vattnet sugas upp genom den stationära fasen som är papper. Och i och med att papprets stationära fasen är så tunn så brukar man alltså kalla det för tunnskiktskromatografi. Och nu delar den upp sig, färgen. Vad ser vi? Blått. Det överst är det blått, eller turkost ja. Nästan va? Ja. Och längst ner är det mörkgrönt nästan va? Så den färgen bestod av två färger. Och då verkar det som den turkosa färgen lättare följer med upp. I vatten, längs vattnet. Så vi kommer att torka de här remserna sen och visa dem på en närbild hur det blev. Och normalt sett används tunnskiktskromatografi för att bestämma renheten hos en organisk syntes. Så man kan se att den är helt ren och inte innehåller spårämnen. Där har vi pricken. Ritad av Miranda med de här pennorna vi använde i försöket. Och de har nu torkat. Och vi har lagt upp dem på bordet här så vi kan studera hur de ser ut.
allihopa. Och vi har gjort även ett försök med brun färg. Det är den här som inte var med. Så vi har gjort svart här. Och vi ser att den är, har delat upp sig i färger som lila, lite rödbrun här längst ner, sen mörk lila och överst turkos. Den gröna färgen består av ljust grön längst ner och överst så är det turkos. Den lila verkar faktiskt bara bestå av lila färg och den bruna istället av rödbrun här nere och turkos överst. Så vi ser att turkos verkar vara den färg som lättast följer med den mobila fasen i vattnet i det här fallet uppåt. Så att det kan vi se i alla fallen att det är turkost som är överst och den brunröda färgen den verkar vara mest fästande, alltså den fäster bäst i pappret. Och det här beror på olika kemiska och fysikaliska egenskaper och det är hela idén med tunnskiktskromatografi. Att separera de olika färgerna med avseende på hur bra de fäster i vattnet eller pappret.